SIND AB ska rekrytera en ny medarbetare och därför jag hej och välkommen till Marcus Sjölin, vd på SIND. Tackar. Och det är en säljare som ni ska rekrytera, en helt ny funktion hos er. Det stämmer. Vi är ju ett relativt litet bolag fortfarande då, även om vi expanderar kraftigt. Och eh, hittills så är det jag då som har administrerat, eller skött säljet i bolaget. Men allt eftersom vi växer både när det gäller produkter och eh, ja, territorium så behöver jag hjälp såklart. Mm. Berätta lite kort, vad är det ni gör? Jo, alltså vi är ju ett, en så kallad avknoppning då från eh, Saab i Linköping, Saab som i, i, i vanliga fall gör eh, försvarsmateriel och eh, jobbar med andra typer av säkerhetsfrågor, eh, flygplan inte minst då. Eh, där har man väldigt mycket spännande teknik och eh, vi är helt enkelt en, en avknoppning därifrån då, eh, där vi då ärvde med oss en en, en speciell kamerateknologi som kallas stereovision då eh, som vi använder för att eh, egentligen mäta objekt som rör sig. Eh, och hittills för oss då så, så handlar det om eh, timmerbilar och eh, truckar då med pallgods där vi kan mäta volym eh, och göra andra typer av analyser också då för att avgöra eller egentligen för att säkerställa att våra kunder tar rätt betalt då mm. för leveranserna. Ja och det timmer som du nämnde men det kan egentligen vara vilken typ av god som helst. Det kan vara precis vad som helst. Och det här är nu snudd på unik produkt i, i, i världen. Ja, det låter väldigt high-tech. Det är väldigt high-tech, ja. Så att eh, 70% procent ungefär, det vill säga sju stycken då, av de som jobbar hos oss, jobbar ju med mjukvaruutveckling och har eh, mångårig utvecklingserfarenhet eh, från, eh, vad ska man säga, närliggande eh, branscher. Då. Mm. Nu har vi etablerat oss i Sverige då, och har ett 30 taligt system ute hos våra kunder. Våra kunder är ju typiskt skogsbolag, Stora SCA och de välkända globala skogsbolagen som vi har här i Sverige. Så där har vi etablerat oss som en marknadsledare. Då. Vi mäter 30 000 lastbilar ungefär per månad mm. på de här. 30 talet system systemen som är ute. Och på senare år då så har vi gått vidare då, byggt vidare tekniken för att även hantera logistikindustrin då. Och idag som du säger ligger mycket av säljansvaret på dig som vd, men nu rekryterar ni en helt ny säljarfunktion. Det stämmer. Nu i januari-februari så blev en av våra produkter, då, logistikprodukten, då, certifierad då för att användas i Europa. Då. Och det är ett krav som alla logistik och transportörer har. Och efter det så ser vi enorm efterfrågan. Vi får massa förfrågningar, framförallt i Europa, då från de globala välkända logistikbolagen. Och, och vi ser att det är naturligt naturlig följd också att vi måste beefa upp försäljningsavdelningen för att ta hand om dem, men även då söka upp nya kunder. Då. Vi har väldigt bra produkter, de är väldigt eh, stabila och, eh, och eh, klara så att säga nu då, för en internationell lansering. Då. Så att, eh, ja, det är därför vi letar nu då efter en säljare som kan eh, hjälpa till. Och det är inte bara en säljare utan på sikt kommer vi ju eh, expandera mer eh, med säljare lokalt också, ut mm. i, primärt i Europa och sen även globalt. Då. Ja. Men innebär det här att det här är en säljare som kommer jobba internationellt framförallt? Eh, det är lite beroende på säljarens bakgrund, vilja, eh, erfarenhet, språkkunskaper och så vidare. Eh, vi, eh, jag, jag skulle tro att det blir en kombination mellan Sverige och eh, kanske 50% Sverige och 50% internationellt. Vi har ju precis anställt en säljare i Holland också nu då, som tar hand om eh, Holland och Tyskland primärt då. Men jag skulle tro att den här personen som vi tar in får inte vara rädd för att ge sig ut och resa oavsett om det handlar om Örnsköldsvik eller Rotterdam eller Barcelona. Mm. Så vad är det du letar efter? Ja, personen som vi letar efter här är ju primärt en person som blir väldigt trött av när ingenting händer. Det är ju otroligt bra fart på bolaget, det händer väldigt mycket. Samtidigt som det kräver att man är ganska flexibel, det, det, det är stundtals tvära kast. En person som gillar att hjälpa till, det kan vara att presentera säljstrategi för styrelsen ena dagen för att dagen efter hjälpa till att montera skrivbord på vårt nya kontor. Så det, det är en, en, en flexibel person och som gillar eh, snabbhet och verkligen leverera eh, efter eh, vad kunden frågar efter så att säga. Då, snabbhet överhuvudtaget är ju jäkligt viktigt för ett bolag som, som oss som eh, är lite, vad ska man säga, eh, vad kallar man det på svenska, disruptive Ja, just det. är en bryter mönster, ordentlig utmanare får man ja, säga. det kan man ju säga. Mm. Så den här personen måste ju också vara någon som kan är beredd på att jaga. Det är, även om vi får förfrågningar så måste vi jaga kunder. Det är ju ganska långa införsäljningscykler så att man måste vara envis och inte ge upp. Och givetvis så ska det vara en person då som Eh, som folk har lätt att gilla helt enkelt och som gillar att bygga nya relationer för det är det handlar om mycket här. Om. Eh, och sen om personen har bakgrund i logistik då, alternativt skog, eh, så är det ett plus såklart. Då. Just det, men det är, det är en person med ganska mycket erfarenhet som ni behöver. Eh, Personen, personligheten är ju viktigare än, än erfarenheten. Samtidigt som jag tror att man bör ha erfarenhet av någon typ av teknisk försäljning tidigare. Det är ju hyfsat tekniskt komplexa produkter vi håller på med. Mm. Man måste ju ha ett gediget intresse. Det, det känner väl jag. Om man ska sälja någonting så måste man ju verkligen tro på den produkten. Det här är ju den bästa produkten i världen, liksom, tycker mm. jag. Men hur skulle du säga att sin det är som arbetsplats då? Eh, SIND är en arbetsplats som, eh, där det är, eh, tycker jag i alla fall, väldigt högt i tak. Eh, alla tillåts vara med och, och påverka. Och det är inte så bara att alla tillåts, utan alla förväntas göra det. Man förväntas eh, ha synpunkter på saker och ting som händer. Eh, och, och förbättringspotential. Eh, vi brukar säga att det är bättre att göra saker och ting Eh, snabbt, U inte för att det ska vara slarvigt men gör man något fel någon gång så är det helt okej, okay. bara vi lär oss av det liksom, så att vi kan gå vidare. Då. Mm. Eh, vi är väldigt kundfokuserade, alla från eh, alla roller egentligen eh, vet precis vad kunden ska ha produkten till och eh, eh, flesta av våra, av våra anställda har någon typ av kundrelation då och då. Liksom. Och hur skulle du beskriva dig själv som chef? Nej, men jag kan nog <laughs> i ärlighetens namn var ganska krävande. Liksom. Vi, vi vill ju, alla vill ju framåt. Liksom. Eh, eh, envis och vill ha svar på saker och ting. Eh, ganska så eh, framåtlutad, springer fort, eh, gör saker fort. Är det någon som ber mig om någonting internt eh, så försöker jag lösa det så fort det går. Liksom, oavsett om det är en fråga kring en, en lönarvi eller, eller något annat. Det sätter jag mycket stolthet i, att liksom jag, vill, jag vill vara väldigt tillgänglig så fort det är någonting. Har ganska nära till skratt tror jag. Eh, och eh, tar inte jag tar jobbet på allvar såklart, liksom. men, men vi måste tillåta oss ha, ha roligt också. Liksom. Mm. Du, det låter som att ni är ett företag som är på väg någonstans, att ni vill någon vart och det händer mycket. Mm. Jättespännande företag och en spännande tjänst. Mm. Avslutningsvis, här då, vad skulle du säga är det bästa med den här tjänsten? Om du vill verkligen vill in det här till, till den som lyssnar nu. Ja, men det bästa med den här tjänsten det är nog att du verkligen får med att bygga någonting nästan från början. Vi är ju fem år gamla, men det här är fortfarande verkligen i sin linda. Du får vara verkligen med, du får bidra och, och du får driva det här eh, eh, väldigt självständigt då. Så, så att, och, och få bra, väldigt bra feedback, både när det går bra och när det går dåligt. Så det, det märker du ju dagen efter egentligen då om saker och ting går bra. Eh, och få vara med då. Ja, som sagt, om, om, om fem år siktar vi på att vara ungefär tio gånger större då när det gäller omsättning. Så att eh, i Jönköping så kommer inte den här typen av chans speciellt ofta, ska vi säga. Ett guldläge med andra ord. Ja. Mm. Marcus Sjölin, lycka till med den här rekryteringen och lycka till med era tillväxtresa. Tack så mycket. Tack.